Roman, you are from Fletcher. Obviously. Jag är Jake. En ny dag har kommit. Jag är här i min musikal. Och jag hör alla glada jubel. Och de går så här. Jake! Halloj! Vad håller du på med? Min kära Jane. Det här, det är min chans att glänsa. Min chans att förenas med stjärnorna. Min biljett till Broadway. Jake, Broadway försvann med resten av jorden. Grejen med apokalypsen, du vet, allt sprängs. Just det. Men så här, det jag tänker är att man... Janie, var är Jake? Åh, herregud, där är ni båda två. Det lät som något dog och jag... Vad händer här? Jake gör en musikal. Ja. Får jag vara med? Såklart du får. Nej, Roxy, vi har inte tid med det. Just det, visst. För vi letar efter Dirk. Är han borta? En vecka, Jake. Han har varit borta i en vecka, har du inte märkt det? Herregud. Du, försök att planera en musikal med originellt innehåll och ha en Dirk i huset samtidigt. Vadå originellt innehåll? Det där var väl Disney? Ja, men det spelar ingen roll. Nej, som du sa, jorden är borta. Och det finns bara ting att göra på nytt. Vet du vad? Du får göra en musikal om du kommer på något själv. Men du måste ju försöka hitta Dirk. Ah, jag vet. Strumpteorin. Vad är det? Jo, så här. Det är vattentätt. Vi tar med en av hans strumpor, okej? Okay? Och eftersom en av strumporna alltid kommer bort så är det obligatoriskt att en av dem kommer fram. Och den sitter på Dirk och då hittar vi honom. Utmärkt idé, Roxy. Men jag tror jag ser ett par hål i den. Du, har inte du en musikal att skriva? Faktum är att jag har en story här. Okej, så här. Jag spelar en ung engelsk författare som åker till Frankrike för att hitta kärlek. Han kommer till en röd baguette. Van? Ja, det funkar. Och där finner han kärlek i en kurtisan vid namn Polyester. Satin? Ja, det funkar också. Och sen blir de kära på en elefant. Och hon dör i slutet. Ja! Perfekt ju! Drama, romantik! Redan gjort! Men, okej. Okay. Det här då. Jag är en katt. Du är en katt. Och du är en katt också. Ja! Nej! Jag är en katt! Vi kan räkna upp var vi varit. Vi kanske tappar honom någonstans. Bra idé. Okej, vi har landet av pyramider och neon. Landet av kryptor och helium. Landet av flugor och shorts. Och landet av blå kvinnor och vapen. Men det pratar vi aldrig om igen. Jag tyckte den var mysig. Okej, men om vi går tillbaka till den som ligger närmast så... Ge mig en Dirk efter midnatt. Dirk måste ju fatta att det här påverkar oss alla. För tusan, vi är ju här tillsammans. Vi är ju här tillsammans. Och vi vet vem vi är. Jag är Jake. Ja, vi vet det. Var är Peppen? Kom igen. Wildcats, är ni med? Ja, nej, fokusera på spel. Wildcats, sluta. Nej, förlåt Janie, jag drogs med lite. Det är klart vi ska hitta Dirk. Det är ju bedrövligt. Vad kan vi göra egentligen? Ja, så han kan ju ta sånglektioner. Om Dirk. Åh, jaha. Nej, jag vet inte. Jag drömde om en musikal. Hoppet högt och alla glada. Och när Dirk kommer tillbaka så ska han få en kram och posta. Han har säkert gjort illa sig. Roxy, vad säger du? Han har varit en liten skit. Men det är så svårt att vara arg på någon av er. Men du kan väl i alla fall försöka. Okej, gå här. Jake? Ja? Okej, låtsas att jag är Dirk och var arg på mig. Ja. Okej. Dirk, du ska tillbaka genom dörren. Annars får du mig och jag. Nej. Så här då. Dirk kommer vara på sista stället vi letar, eller hur? Så det vi måste göra är att leta på det sista stället först. Så, vad är det sista stället vi skulle leta efter Dirk på? Nu har jag det. Min lilla Roxy, min lilla Jamie.
jag är gäng och där är det. Har ni börjat titta än? Det är runt tredje episoden det blir bra. Rainbow Dash är bäst opponent. Dirk! Vad har du varit? Jag sov. I en hel vecka? Jag åt lite flingor också. Men nu är det här alltid bra igen. Du anar inte hur orolig jag var. Du får aldrig försvinna så där igen. Hör du det? Behöver du plåster eller någonting? Vill ni höra på min sång? Det är en sång som gjorts av dig. Det är en sång som blir förvandlad i min egen musikal. Och när jag går ut på scen, då får ni se mina ben. Det är min chans att bli någon stort i min musikal. Herregud, jag trodde du dog. Så du, Dirk, så du, jag gjorde det. Okej, du kan sätta ner. Man måste gå in och buga sen. Dirk, jag vill träna nu. Jag måste in. Dirk!